Så Olof, du kan komma ut nu. Vi är utanför, vi har inte bokat bord så vi kommer inte in. Kom ut nu. Du gubben, vi är inte ute efter att sitta och luncha lite och snacka med dig, du Mangas. Du ska komma ut hit nu. Ställ dig på parkeringen här nu. Försök, varför ska du leka Mangas för? Kom ut på parkeringen om du har bollar. Ja, lilla hår, vad tufft det är. Det är lätt att sitta inne på restaurang och sitta och snacka då. Varför ska jag gå in på restaurang? Kom ut istället. Jävla horunge, kom ut istället. För du ska sitta och spela, sitta med frugan där inne och försöka spela några jävla S-kort. Kom ut istället. Och du vågar uppenbarligen inte komma ut. Kom ut då, för när du faller grabben, då tar du inte upp igen vet du gubben. Kom ut då. Fan vad patetiskt det är, du är så jävla patetisk. Jag visste att det här skulle hända. Fy fan. Ja, lätt att leka mangos där. Du står på ett jävla löpan, jävla tjockis. Kom ut istället. Bjuder du på en lobbo på lunch där inne? För han har inte råd att äta själv, horunga. Kom ut då, gubba. Ställ han på. Hälla på. Satslöst. Vilket jävla barn. Jag filmar den. Ja.